Stefan, seger igår. Hur kommer det sig? Nej, men jag tycker vi har en i stort sett felfri match rakt igenom. Vi ligger på och checkar och vi gör det jobbigt och vet jag, jobbigt lag att möta helt enkelt. Så det, jag tycker det är därför vi vinner. Det lyser av självförtroende i det här gänget alltså. Ja, men allt annat vore väl konstigt när vi har fått en bra start här på slutspelserien. Från början av säsongen så var man lite nedlagstippad. Har det gett någon extra sån här push att vi ska visa? Ja, vi har väl stått lite underläge i stort sett hela säsongen. Det var väl ingen som trodde på oss från början här. Men det är bara positivt. Nu har vi liksom allt att vinna här i slutspel. Alltså. Det där med att slå underläge kan man säga att du gör med din skäggväxt också. Ja, det börjar ta sig faktiskt. Du, HV, nu kommer de på besök på Hovet. Vad innebär det? Ja, nej, men det kommer bli en tuff match, absolut. De är förmodligen revanschugna och kommer göra allt för att sätta dit oss. Men vi ska försöka upprepa senaste matchen här. Ja, om man tittar över säsongen så har det ju varit väldigt nära förutom i två matcher och runt vägrejält. Men skulle du säga att ni har en bra plan för hur man vinner mot HV? Det vet jag inte. Nej, men som sagt, det är bara att gå in och försöka göra vårt bästa och liksom gå in för att vinna. Det är det handlar om. Innebär hemmaplan något extra? Ja, vi har väl spelat bra på bortaplan också, men vi här på Hovet är vi jävligt svårslagna. Vi har bra fans och bra tryck på läktarna, så att det är båda gott. Bara ner skallen och köra nu då? Ja, kan man säga.